steg nummer 2, mitt tips nummer 2 är att titta på konkurrenter runt omkring. Andra verksamheter runt omkring. Liknande eller ej liknande, men vad har vi i närområdet runt omkring? Vad tror vi eventuellt att våra gäster väljer mellan? Tittar de på oss och vilka andra tittar de på i sådana fall när de ska göra sitt val vid sin bokning? Och sen bestämma var vill jag någonstans, vad vill jag ligga i relation till de andra? Vill jag absolut ha samma priser som de andra? Eller har jag någonting speciellt? Har vårt hotell någonting som gör att vi skiljer oss från de andra? Är det någonting som jag kan ta lite mer betalt för? Det tycker jag är viktigt. Att veta var man förhåller sig till, hur man förhåller sig till de andra i sitt erbjudande. Det är mitt tips nummer 2. Mitt tips nummer 3 är att våga testa. Det handlar väldigt mycket om att våga testa det här med olika priser. Det blir inte alltid lyckat. Ibland sätter vi ett för lågt pris, ibland sätter vi ett högt pris. Men vad vi gör med det är att vi lär oss någonting. Jag gör så hela tiden. Jag testar olika priser för olika tidpunkter mot olika gäster egentligen. För att se vad funkar och funkar inte. Och sen ta lärdom av det och använda det framöver. Och använda det som någon form av strategi. Vad gjorde vi bra? Vad gjorde vi dåligt? Funkade det här? Var det för högt? Var det för lågt? Och titta på resultatet av det. Våga testa. Toppen! Tips nummer 3. 3 handfasta bra tips som man kan börja med. Ja, jättebra. Tack så jättemycket för att vi fick komma och hänga här med dig idag. Och få lära oss så mycket av dig. Jättebra.